Ja, det är inte annat än att man tror att man åker fel, men GPSen säger att jag ska hit. Och ljusvägen är snabbt en kvart, va? Vi får inte åka fort heller, för det är riktigt skakigt. Men ja, vi får se. Jag tyckte jag såg ett par lyser längre fram, så det kanske är rätt trots allt. Hoppas det, för det var ingen rolig väg där. Spännande, va? Två tappra krigare framför mig och de tror precis som jag. Sväng vänster. Fel väg, men vi svängde faktiskt av efter GPSen, men det var nog inte så rätt. Vi åkte en jättestor cirkel och helt plötsligt ökade färdvägen med 22 minuter, tror jag det var. Så någonting är galet, men nu känns det bra när vi kommer ut på asfalterad väg i alla fall. Fortsätt i 3 kilometer. Mitt ute ingenstans. Spännande trip där. Ja, sent om sidor. Dryg halvtimmes omväg på militära små grusvägar. Och guidad av en fyrhjuling mitt i natten. Det är schysst så man vet vart man ska. Det är hopplöst om man inte vet hur det ser ut annars. Men rätt vart det. Och sightseeing på köpet. Men har du skaffat hjälp, Martin? Ja. Ja. Söderhamn är oklistrat. Banan ser ut så här. 99% chans till nederbörd. Prognosen är väl tämligen kass. Men himlen ser faktiskt rätt okej ut. Håll i tummarna. Thank you.
se igen med ett par stora hjul som sticker ut. Yeah.
Oh,